God kväll. USAs förre president Jimmy Carter kom idag till Haiti för att på president Clintons uppdrag göra ett sista försök att få militärjuntan att frivilligt ge upp. Gatorna i Port-au-Prince sköd av upphetsning när förre presidenten Jimmy Carter färdades genom stan för några timmar sedan. Jimmy Carter är här på president Clintons uppdrag tillsammans med general Colin Powell, tidigare amerikansk överbefälhavare, samt senator Sam Nunn. Ett sista försök att förmå militärjuntan frivilligt ge över makten till den folkvalde presidenten Aristide. Utkommenderade eller inte, glöden var det inget fel på när folkmassan ropade nej till Aristide, ja till demokrati. Juntaledaren Raúl Cedras iakttog tumultet från militärhögkvarteret påfallande belåten trots att de amerikanska invasionsstyrkorna utanför från och med idag är fulltaliga. En invasion har redan drabbat Haiti. Hundratals journalister intar nu sina positioner för att få de bästa vinklarna. Hela redaktioner har byggts upp och stjärnreportrarna ligger i startgroparna. Från och med nu registreras allt av alla tv-bolag värda namnet. Folkpartiledaren Bengt Westerberg ställde idag ett ultimatum till väljarna. Det blir inget samarbete med Ingvar Carlsson om Folkpartiet inte får fler röster än vid förra valet. Själv gjorde Bengt Westerberg i kväll ett sista försök att få några röster till på Stockholms pubbar. Jo, då sa jag just till dem att när man lyssnar på valdebatt så är det ju väldigt mycket retorik. Det blev en pressad dag för folkpartiledaren Bengt Westerberg. Valmöten i Malmö, Göteborg och sedan en krogrunda i Stockholm för att jaga de sista osäkra väljarna. Först vid 22-tiden ikväll bryter Bengt Westerberg upp och eskorteras av sina livvakter ut ur lokalen. Det är inte så lätt att komma härifrån, så. Det är många som vill snacka. Ett ovanligt sätt att sluta en valrörelse på, kanske? Ja, det är det. Och jag var väl inte alldeles säker på att det var rätt sätt heller när jag gav mig ut ikväll. Men nu är jag helt övertygad om det. Det är ett fantastiskt intresse faktiskt. Tror du att du har lyckats att övertyga några som har varit tveksamma eller på annat sätt? Ja, jag tror jag har fått 20 röster den här kvällen. Så du tycker att det var värt att offra lördagskvällen och den sista på hela valrörelsen? Ja, varje röst är väldigt viktig nu faktiskt. Jag har gått runt nu på 6-7 krogar här i Stockholm och jag har träffat massor med särskilt unga människor som ännu inte har bestämt sig. De sitter nu på lördagskvällen och tvekar om hur de ska rösta imorgon. Det är skyfall över Stockholm, men de svarta limousinerna från Säpo väntar utanför restaurangen. Och Bengt Westerberg försvinner bort i natten mot en osäker morgondag. Ända sedan 40-talet har Socialdemokraternas ledare alltid hållit sina sista valtal på Götaplatsen i Göteborg. Ingvar Carlsson upprätthöll ikväll den traditionen. När Ingvar Carlsson anlände till Götaplatsen ikväll så visste han att det var hans absolut sista chans att få ge den borgerliga regeringen en snyting. Och det gjorde han bland annat genom att häckla en annan partiledares valaffisch. Har ni tänkt på att det borgerliga regeringsalternativet, det har varit den här valrörelsens mest förborgade hemlighet? Det var nästan omöjligt att få tag på det. Det dök upp i form av en tidningsartikel och där man mest råskällde på socialdemokratin. Och det är ungefär som man frågat apropå en affisch att: har du sett det borgerliga regeringsalternativet? Nej, men jag har läst artikeln. Och publiken skrattade glatt åt jämförelsen med Olof Johanssons numera legendariska valaffisch. Har du sett Olof Johansson? Nej, men jag har läst boken. Vi ska ta en titt på vädret för imorgon. Götaland och östra Svealand, mest mulet och på många håll regn eller någon regnskur. 9-14 grader. Västra Svealand och sydligaste Norrland i huvudsak uppehåll och uppsprickande molntäcke. Fram på dagen 7-11 grader. Mellersta och nordligaste Norrland klart till halvklart, men i Lapplandsfjällen troligen mulnande. Kall morgon, fram på dagen 5-10 grader. För första gången på 10 år har amerikanska astronauter nu gjort rymdpromenader utan säkerhetslinor. Som mänskliga satelliter seglade besättningen från Discovery i rymden.
Och med dessa vackra bilder önskar vi på Rapport godnatt.